Beräknas inkomma till avgångstid till spår 11. SJs regionaltåg 251 mot Norrköping och Linköping klockan 21.51 beräknas inkomma till avgångstid till spår 11.
välkommen ombord på blå tåget mot Halmstad, Skövde och Göteborg som avgår från spår 12 klockan 15:59. Välkommen ombord på blå tåget mot Halmstad, Skövde och Göteborg som avgår från spår 12 klockan 15:59. Trevlig resa önskar Skandinaviska järnbanor.